Det blev en mothugg. Ja. Ja, men det är bra att de vaknar till liksom. Ja. Han säger bara så att han träffar mig ibland. Vi måste få igång. Det är bara för att hålla liv i krig. Det är bra. Ja, det är bra. Jättebra, Rebecka. Han tycker om när jag tänder till lite grann. Ja. Bra med fokus. Ja, men om fokus är det inga problem. Jag tror de skulle hoppa det där. Ibland kan det ju vara snöras.